jättehungrig. Ja. Ja, det är jag. Och lite, lite sugen på ett glas vin. Ett glas. Ja, det här var jättegott. Vi skulle nog behöva... varsin öl. Åh, nu kommer de. Åh, vad goda. Vad gott. Precis, vi ska på släktforskning. Ja. Men jag hoppas bara att jag är släkt med Susanne Reuter. Nu är det tomt. Ska vi betala? Ja, Carina! Bubblis! Jag tyckte det var sexiga killar i Danmark. Ja, det var det. Akta trappis. Här och nu och neråt. Hello. Jag älskar dig, vem du än är släkt med. Men det blir ju en liten brydda om du är släkt med Susanne. Men sluta, det kommer ju så besviken så nej, att jag inte nej, är det. För nej. Någon gång har jag hört det här. Det kommer inte vara så. Fan sköna tuttar, jag vet. Hej! Hej, Johan heter jag. Jag älskar dig redan. För mig. Tack. Så ska tack. Vi kolla ner. Ja, det kommer exakt vara åt helvete man, och man vet ju aldrig, man vet. Hans. Om ni tittar på lappen så kanske ni kan svara på vilken släkting det är. Det är min farmor. Det är min farfar. Fan vad fint. Jag har anmält sig. Jag älskar min farfar. Men jag... Förlåt. Och nu skriver jag in John Arne Meltzer. Hans pappa, som heter John Fredrik Meltzer, och han är typograf. Han är typograf? Ja. Vad är det med det? Med allt. Ja. Det är allt är det som har... Nej, men farfar höll på med så här... Så när man gjorde... Så hade man liksom... Alla bokstäver. Vad är en typograf? Han handlar ju om hur man kommer till, hur man kommer ut, hur det blir. Om inte det här är rätt, kommer ju aldrig finnas. Rätt? Carina, det är ett ord. Om inte det här är skett. Har skett är lite talsig. Då undrar jag om du var släkt med Susanne Reuter. Här så är han ju gift. Med en kvinna din, som heter Sigrid Leontina Natalia Meltzer. Född Reuter. Här kommer Meltzer. Du får nog vara tysta. Hallå, är jag släkt med Susanne Reuter? Det kan vi inte veta. Ja, nu måste vi se vad Berg. Ja, ska vi gå över till bergarna? Du hade någon moster, hur? Som heter Augusta. Stämmer det? Ja, moster Augustas byrå. Mm. Det här är det bästa. Det här är varför man ska släktforska, för att man ska ha de här handskarna. Oh. Du har dem ut och in. Nej. Visst. Nej. Det här är bouppteckningen för fröken Augusta Maria Johansson. Vem är Augusta? Vi ska ju leta om vi hittar den här byrån framförallt. Jag vet inte om den finns. Vi får se om den finns. Byrå med spegelminan! Du skojar, du skojar, du skojar! Sjöbord av Mahoney med innehåll. Skolan. Det är den! Vittfalla fru Lingeberg! Johan, det är den! Det är den! Det är den! Det är den! Jag känner igen den! Jag känner igen beskrivningen! Det är precis den! Det är den! Jag har den! Vad sjukt att jag har den! Jo! Han, bra forskat! Vi älskar dig. Ja, det gör vi. Ja, vi älskar dig jättemycket. Vi älskar dig. En del fick reda på mycket med byråer och smycke. Men för mig var det något som sa du får icke veta ej vad livet var. Har varit. Men innan är jag var snäll. Allting svart. Ja.